Ah, så jävla mycket knopp. Och så jävla fin fisk. Och så kommer vi till det här Tindavattnet som är, vad ska man säga, det är som, det är väl som Europas motsvarighet på Jurassic League. Det är liksom 1000 öringar och alla är stora liksom. Och vi har Martin där som hjälper oss att hitta fiskarna och han bara drar fir efter fir. Rolf börjar dra fir efter fir och jag får ingen fisk liksom. Men sen så kommer den där sista dagen liksom, då bara smäller på och jävlar och bara får den här monsteröringen. Jag vet inte hur mycket den vägde ens, men den var bara... och närmare på ett annat ställe där jag tror att jag sett vart precis vid en klippa, men problemet är att det är världens bergsklättring liksom, men väl där så är jag väldigt nära fisken och så bara kommer upp en liksom en halv